晓得，那个，那个。Går du halva sträckan fram? Går du ställer dig ända framme vid overallen utan att vi rör vid den? Okej. Okay. Ja, beröm henne där. Jättebra. Gå bort till det spöket och med hatten. Så när ni är klara där så går du över till nästa spöke. Och med hatten med en gång på den. Och så prata där också. Och sen så tar du upp den här nu och så får du vara... Får jag vara bra? Skitrolig! Isa! Isa! Kom igen! Ja, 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 kom igen! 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 Och så vänder du av här med mig igen. Isa, kom! Kom igen! Kom igen! Kom igen! Kom igen! Kom igen! Bra så! Så du kopplar upp henne. Så kan du komma lite till mot mig här. Så
Isak, kom! Duktig Sig! Ja, kom. Jag tror inte vi kommer mycket närmare än så. Det är ju samma som du var innan.